Vem är Torgny Roxå? Ja, Torgny Roxå är, jobbar som pedagogisk utvecklare på Lunds universitet och det har jag gjort i 30 år. Jag jobbar mest på Tekniska högskolan. Jag håller massor av pedagogiska kurser för lärare och sysslar med forskning kring hur man utvecklar organisationen som en utbildande organisation. Och det du pratar om med den här filmen, hur har det att göra med den du är? Oj. den jag är. Eller det du gör. Alltså det jag pratar om i den här filmen, det är tankeverktygen som vägleder de beslut som vi fattar. Så om vi bestämmer oss för att vi ska utveckla befordransbestämmelserna, kriterier för befordran till exempel, så går vi tillbaks till de här tankarna och då säger det till oss att vi måste väga in krav på att man har engagerat sig i det pedagogiska samtalet. Det räcker inte med att sitta själv på sin kammare och vara en bra undervisare, utan man måste verkligen bidra i det här samtalet. Och det hänger väldigt mycket ihop i det. Så om vi har ett pedagogiskt belöningssystem för duktiga lärare, vilket faktiskt har ett väldigt bra sånt, så inkluderar det också kriterier om att man måste visa att man har engagerat sig i samtal med sina kollegor och med andra om pedagogiska frågor. Det måste vara någon viss systematik i det där då. Alla våra pedagogiska utbildningar, som ju är professionell fortbildning för våra lärare, som man ordnar i vilka organisationer som helst, fast de ser lite olika ut, innehåller träning i att skriftligt formulera sig kring sin egen undervisning. Att göra någon form av undersökning, läsa in sig på litteratur, analysera och sådär. Så att i stort sett är det så att allting vi gör, där vi tränar våra lärare, kräver våra lärare, förväntar oss av våra lärare, så är detta med att de ska engagera sig i det pedagogiska samtalet på något sätt, själva kärnan i allt. Allting vägleds av detta. Själv tycker jag det är fantastiskt kul att vara ute på det här sättet utanför universitetet för att se om de idéer som vi så att säga håller på och latchar med och kör på universitetet har någon bäring i andra verkligheter. Lägg märke till att jag inte sa i verkligheten utan i andra verkligheter. Det är många verkligheter där. Så i princip så handlar det om att bygga om väggarna då. Vi har ju det här talesättet på svenska när man säger att det sitter i väggarna. Och det är precis det som vi har intresserat oss för. Och det tar oss in i organisationskultur. Så det är där vi kommer att vara. Alltså hur kan man förstå och hur kan man förändra en organisationskultur? Och i det här fallet är det framförallt fokuserat på lärare som gör på ett visst sätt, pratar på ett visst sätt, beter sig på ett visst sätt. Att få dem att bete sig, prata och göra på ett något annat sätt. Det är vad det här i grunden handlar om då. Men om vi ska in i organisationskultur, så kan det vara bra att tänka sig kultur som olika lager här. Det här är ett sätt att beskriva det på. Om man tänker sig kultur så kan man ju skicka antropologisk kultur. Man släcker in ett gäng forskare i en organisation och så kommer de ut och skriver en rapport om att så här är det. Eller förr i tiden åkte de till Söderhavsöar och skrev böcker om hur infödingarna levde och sådär. Och så kom de hem och berättade det. Det blir en väldigt forsknings- och vetenskaplighetskultur och i allmänhet är det bara ett litet snitt liksom av det som händer. Dessutom tittat på genom en främling oftast då. Sen är det här Alvessons uppdelning här är då att man har också någonting som kallas för hyperkultur. Och hyperkulturen är så att säga på något sätt det man berättar om sig själv eller det man gärna vill berätta om sig själv. När ni nu håller på att lyssna på detta så kan ni mycket väl tänka på er egen familj om ni vill. Alltså varje familj har också en organisationskultur, även om vi ofta inte tänker på den som en organisationskultur. Men det finns definitivt en kultur i varje familj, i varje släkt, i varje sommarstugeområde. Nu är jag ordförande för samfälligheten ute på Gunsbo där jag bor. Där finns också en viss kultur som visar sig varje år när vi har gårdsmöten och sådana där saker. Så det går bra att transformera det här både hit och dit. Men hyperkulturen är de här grejerna man gärna vill framhäva då. Så till exempel om man har värdegrundsarbete och skriver ihop ett dokument som på något sätt beskriver värdegrunden så har ju den med verkliga kulturen att göra, men det är inte den verkliga kulturen. Den verkliga kulturen i det här perspektivet är den man lever. Alltså den som händer medan man är i den. Den som sker när man träffar varandra på morgonen, när man hälsar på varandra, när man förbereder någonting, när man tänker vad som är bra och dåligt. Och vad har man egentligen vill göra och vilka önskemål man har och sådana där saker mitt i flödet så att säga. Det är den kulturen vi håller på med här va. För hyperkulturen kan man ju bara skriva om. Så har man skrivit om den. Man kan också skicka in ett annat gäng forskare så kommer de ut med en annan rapport.
sådär. Men den här levda kulturen är någon annan grej. Så det är den vi fokuserar på här. Och för att ni ska få lite släng av här ifall ni inte har, jag är säker på att ni fattar det i alla fall. Men jag vill ändå dela med er en liten grej här om vad kultur gör med oss. Och då ska vi titta på den här filmen här. Den är ungefär 3 minuter lång, det är bara att kolla på den. Den är på engelska men jag tror inte det har någon som helst betydelse. Mm. Hi, I'm Richard, this is Sarah, and we're going to perform the amazing color-changing card trick with this blue-backed deck of cards. Now the idea is very simple. I'm just going to spread the cards in front of Sarah and ask her to push any card towards the camera. Right, okay, let's see. I'm going to go for this card here. Okay. Now Sarah could have selected any card at all from the deck. But she selected the card which is now face down on the table. And what I'm going to ask her to do is show us which card she selected. Right, so the card that I chose was in fact the Three of Diamonds. The Three of Diamonds, okay, an excellent choice. That card goes back into the deck. Now I'm just going to spread the cards face up on the table. Do a little click of the fingers and you'll see that Sarah's card here has now got a blue back. Not particularly surprising, what's slightly more surprising is all of the other cards have got red backs. And that is the amazing color-changing card trick. Hi, I'm Richard, this is Sarah, and we're going to perform the amazing color-changing card trick with this blue-backed deck of cards. Now the idea is very simple. I'm just going to spread the cards in front of Sarah and ask her to push any card towards the camera. Right, okay, let's see. I'm going to go for this card here. Okay. Now Sarah could have selected any card at all from the deck. But she selected the card which is now face down on the table. And what I'm going to ask her to do is show us which card she selected. Right, so the card that I chose was in fact the Three of Diamonds. The Three of Diamonds, okay, an excellent choice. That card goes back into the deck. Now I'm just going to spread the cards face up on the table. Do a little click of the fingers and you'll see that Sarah's card here has now got a blue back. Not particularly surprising, what's slightly more surprising is all of the other cards have got red backs. And that is the amazing color-changing card trick. Ja, så nu är frågan där, vilka färgskiftningar ni såg i bakgrunden. Så var det någon som såg 3? 2? 1? Det är några nickningar här, okej, det behöver inte gå längre. Man kan köra handuppräkning på 0, men det brukar vara lite, känns lite konstigt sådär. Och då är ju frågan det här, den naturliga frågan är, varför ser man inte det? Ja, varför såg inte du det? Var tittar du någonstans? På han som pratade och ja. Kortleken. På kortleken, ja. Och det här är, jag har pratat med biologerna, ännu har ingen hittat någon gen som kodar för att man ska titta på kortlekar när det är korttrick. Utan det är helt och hållet kulturellt inlärt. Alltså man skulle kunna ha gjort tankeexperimentet och låtit någon titta på den här filmen som aldrig någonsin har sett ett korttrick eller hört talas om det någon gång. Och så jämföra med den grejen. Och då, för då, vet, då har ju den hjärnan har inte inställt sig på vad som är de viktiga sakerna här. Alltihop har att göra med att vi är rätt patetiska när det gäller att ta in information. Alltså den här apparaten här inne är fantastisk på att lagra och använda och flytta och så. Men den är saggig på att koncentrera sig på saker och ting. Så då väljer den att koncentrera sig och koncentrera på händerna och korten. Och jag är säker på att det är ingen av er som hade någon slags förhandling här inne. Där hjärnan frågar er liksom, ska jag titta på korten? Ja, det kan du väl göra, men då gör jag det. Alltså det händer inte utan hjärnan fattar det beslutet innan ni ens vet om. Man vet att det är ungefär en halv till en sekund som hjärnan ligger före. Den berättar inte för er vad den gör, den bara bestämmer att det är det där som är det viktiga. Och att vi gör det, det är ju för att vi kulturellt har lärt oss att när det är kortrik så tittar man där. I själva verket är det ju så att trollkarlar och andra håller ju på att lura oss tack vare detta.
därför att de kan göra saker utanför vårt uppmärksamhet då, när detta sker. Att det sitter en apdräkt där borta till vänster där är en tribute till ett gammalt fantastiskt klassiskt experiment där man lät två basketlag passa bollen mellan varandra och så låter man folk räkna hur många passningar det är på ganska kort tid. De sitter och räknar och det blir liksom 31-29 eller något sånt där. Och ser du någonting annat, sa de. Nej, jag såg inget annat. Men då tittar vi igen, du behöver inte räkna. Och då ser man att filmen så kommer in en gorilla, en man eller en kvinna, en person i gorilladräkt och ställer sig mitt bland basketspelarna, står där ett tag och vandrar ut i andra änden. Och det är ungefär 80% av människorna som inte ser den då. Just därför att vi är så koncentrerade på något. Så här har jag med bara som en liten illustration om vad kultur gör med oss. Den styr uppmärksamheten på vad vi tycker är väsentligt. Det finns som ett imperativ i huvudet på oss om att det är det här som är det viktiga. Det är det här vi ska titta på. Och sådär. Och det är en del av kraften i det vi lever i. Det kulturella flöde som vi lever i. Sen tänkte jag, du visar The Color Changing Card Trick. Mm. Vad vill du visa med den filmen? Alltså vad jag är ute med den filmen är ju att människor ska titta på den och så går de ju i fällan. De tittar på händerna och korten och ser inte färgförändringarna i bakgrunden. Och den upplevelsen gör att de blir emotionellt berörda av filmen. Alltså man skrattar lite, man fnittrar lite, man blir lite sådär. Och den öppningen är i sig väldigt viktig för att då ta upp frågan om hur kultur faktiskt vägleder till och med våran perception. Alltså till och med vad vi tittar på, vad vi uppfattar är viktigt i olika situationer, är kulturellt väglett. Och då blir filmen ett väldigt bra sätt att på något sätt påtala detta för människor. Risken är ju att om man bara säger det rakt upp och ner att det du tittar på är faktiskt influerat av den kultur du tillhör, så blir det en väldigt abstrakt sak som då är lätt att hålla undan. Men om jag just har upplevt att jag faktiskt gör det här och blivit berörd av detta, så är den tolkningen jag gör av situationen faller den mycket. Så det är ju pedagogiskt trick kan man säga att göra det. Det är ju en slags upplevelsebaserad undervisning helt enkelt. Ja, men då är frågan det, hur upprätthålls det här? För det är ju det vi ska ändra, det är ju det som är. Grejen är ju så att varje dag när vi träffar varandra så upprätthåller vi den här. Genom att agera på vissa sätt, genom att reagera på vissa sätt, genom att säga och göra och utföra vissa saker. Så bekräftar vi för varandra att ja, men det är ungefär så här vi lever, så här är vi. Det är en jättebra indikation att det finns kultur så fort man pratar om så här gör vi. Och varje människa som har kommit till en ny arbetsplats brukar känna till detta. För man liksom känner av, hur gör vi här? Sådär, va? Och då är det en sån här grej. Så kulturens kärna, den hamnar egentligen i interaktion då. Det är när man pratar med varandra som man upprätthåller. Man interagerar, visar sig för varandra, utför ansiktsuttryck och såna här saker. Så signalerar man detta. Och som en liten test då på er så kunde man säga, ställa den här frågan. Så nu är den riktad till er här. Då får ni tänka till lite på det. Ni har ju alla jobb, viktiga jobb. Och då är frågan där, hur många människor pratar ni med på riktigt om ert jobb? Alltså om det finns ett problem, en ny idé, någonting som har gått himla bra, vem delar ni med det med? Om det dyker upp ett problem som ni måste bearbeta, vem pratar ni med då? Det är den typen av samtal jag är ute efter, liksom. Samtal som betyder något. Då kan ni göra en kalkyl på detta i er egna huvud. Hur många människor har ni som ni pratar med på det sättet? Ja, så testar vi. Nu blir det lite handuppräckning. Är det någon som har fler än 10? Nej, okej. 7, 9, 7. Ja, finemang. Okej. Okay. Och han har 6, 4. Sådär, vilka är det? Ja. 4, 2. Ja, vi behöver inte gå längre. Jag brukar aldrig fråga om det är någon som inte har någon. Det är också lite tragiskt. Sådär. Vi ställde den här frågan till universitetsläraren och fick svaret ungefär 4 plus minus 2. Och det här, projektet som vi gjorde och publicerade 2009 har sedan gjorts om på en massa olika ställen i världen. Finland, England, Nordamerika, Australien är de som jag kommer på nu. I Finland hittar man faktiskt en lärare som inte pratar med någon. Kommer jag ihåg nu, annars var det alltid så. På Hawaii gjorde man en studie igen på high school teachers. Samma resultat, så det tycks vara någonstans här, va? Och då kan man säga så här att om vi frågar dem ju också då, som är sista raden där, tycker du att din lokala plats där du arbetar uppmuntrar den här typen av samtal? Och då visar det sig att man har ungefär dubbelt så många människor att prata med hem på sin arbetsplats. För vi räknade med att det kan vara bra att ha människor att prata med på riktigt på sin arbetsplats.
Men annars hittar ju folk dem överallt. Det var liksom, jag har en bror, min fru är lärare, liksom, min mamma eller sådär. Till och med sådär, på andra sidan jorden var det en lärare som sa att jag skulle aldrig prata med mina kollegor här, sa han. Men i USA, där har jag två kollegor som jag pratar undervisning med så fort jag träffar dem. Men här skulle jag aldrig prata med någon. Det säger ju något om arbetsplatsen också. Sådär va. Och då kan man, om man tar det här nu, så kan man bygga en bild av en organisation med hjälp av signifikanta nätverk. Signifikant i det här sammanhanget betyder att de här som jag verkligen pratar med, de är signifikanta för mig. Och egentligen skulle man kunna säga så här, att en signifikant andra är en människa som jag låter mig påverkas av. För jag är säker på att ni känner igen det, att vissa människor som säger något så betyder det något. När andra människor säger samma sak så betyder det något också, fast mindre. Och då har ni en signifikansgrad där, en variation i signifikansgrad. Då. Så om vi då har en signifikanta nätverk, här har vi ett gäng människor, vi brukar säga att det är universitetslärare, men det kan vara vilka proffs som helst som är stjärnor här. Och så tittar vi på en av de här, så ser vi att den människan har nu fyra signifikanta andra. Och då är det så att i de relationerna här, i de här relationerna, det är där verkligheten bestäms. Det är här man pratar om hur folk, hur är det? Sådär va, det är här. Och när de två har kommit överens om att så är det, då är det så. Och om vi nu gör så att vi flyttar ut det här och bygger in massa andra människor i det här, så ska ni få se hur ohyggligt komplicerat det snabbt blir, va? Om vi följer de här interaktionerna. För vad jag menar här nu är att om chefen säger något, vi kan lägga in en organisationsram här, va? Om nu rektorn säger något, men den här människan tycker något annat, och de två pratar med varandra, då uppstår det ju en dissonans mellan vad rektorn har sagt och vad den människan faktiskt tror på. Och vår hypotes är att om man då jämför de olika viktighetsgraderna, så är det så att det är det man kommer överens här som är det man agerar på. Det är det man tror på. Det är det man känner engagemang i. Det är det som är meningsfullt. Det är det som är det viktiga. Allt annat är viktigt också, men jag bryter inte mina överenskommelser med mina signifikanta andra. En annat drag med de här interaktionerna, de här samtalen, är att de sker nästan alltid privat. Vi samlar in berättelser om de här samtalen och de är alltid privat. För att illustrera lite hur snabbt det skiftar, va, så är det så att en av de här berättelserna var, vi stod framför kaffemaskinen och diskuterade, och i det här fallet var det två universitetslärare som diskuterade att de undervisade ihop med en annan institution. Och den här andra institutionen examinerade studenter på ett sätt som de inte gillade. Egalt vilket, det spelar liksom ingen roll vilket, men de var inte riktigt nöjda med hur det här funkade. Så vi stod och pratade om det, säger den här berättelsen, berättaren då, va? Och så kommer den tredje människa, tjup, så gick vi in och pratade lite om vädret och om tv och så, och den människan tog sitt kaffe och gick iväg, tjup, så är vi tillbaka igen. En annan sån här berättelse var, jag skulle prata med henne så jag gick till kafferummet, men hon var inte där, så jag fortsatte igen. Alltså alla de här berättelserna signalerar att man vet precis vem man ska prata med, va? Så man går och letar efter sina signifikanta andra, och när man hittar dem så ser man till att kunna prata med dem på ett sätt där de andra inte lyssnar då. Då kallas det för att det är backstage, termen för detta då. Det är från Goffman, en sån metafor för samhället som är en teatermetafor. Idén är att när man liksom står på scenen och det är massa människor jag inte känner igen eller vet vilka de är och hur de reagerar, så ändrar jag mig lite, jag blir lite editerad, jag blir lite vad vi brukar, jag gillar inte det uttrycket, men okej, man blir lite politiskt korrekt liksom, man fixar det så att man inte provocerar för mycket. Men när man går ner sen, skriver Goffman, i sin egen loge då, i sitt privata utrymme, där man har sina polare, sina vänner, sina närmaste, så blir man, pratar man på ett annat sätt om samma saker då. Och de flesta känner ju igen att beroende på var man är någonstans så beter man sig lite annorlunda. Men det är viktigt här att de här samtalen pågår nästan bara backstage. Det var explicit i berättelsen att när vi träffas på möten så är det någonting helt annat. Då pratar jag som det förväntas, sa den berättaren. Så här tänker vi oss att i de här relationerna, det är där kulturen blir till. Det är där den formuleras, det är där den liksom blir verklig. Och är det så att det händer något i systemet, så pratas det om det. Och när man har pratat färdigt så har man bestämt vad det som har hänt har betytt, vad det betyder liksom. Och då blir ju det här ett påtagligt konservativt system. Därför att så fort något ska ändras så måste det ändras i många led, va? Och det gör att det är ganska flexibelt, det är motståndskraftigt,
Det är liksom elastiskt, kan påverkas och sen fjädra tillbaks. Och inom universitetsvärlden så vet vi, har vi gjort massor av gånger så att vi skickar in pengar i systemet. Vi säger, om du är, här är en lärare och du får en massa pengar, utveckla det här. Och så den här läraren utvecklar sig en fantastisk undervisning så länge pengarna räcker. Och när pengarna sen är slut så fjädrar det tillbaks igen. Då. Därför att då trycker de andra på igen. Då. Traditionen trycker på igen. Och sen blir det inte det någon reform med det. Därför att man har inte påverkat de signifikanta interaktionerna. Det är det som är grunden i den här idén då. Så ska man ändra något i väggarna så är det i de här samtalen det ska ändras. Och har det ändrats i de samtalen, då har det ändrats. Om ni hänger med va? Så länge det inte har ändrats i de samtalen så har inget ändrats. Så man kan ju få folk att göra annorlunda i alla fall genom att trycka på dem eller lova dem pengar eller tvinga dem eller hota dem. Ni som har barn vet ju att man kan ju få barn att göra saker om man bara hotar dem. Men det är ju inte säkert att de lär sig det som man vill att de ska lära sig. De kanske lär sig någonting helt annat. Sådär. Det är ju alltid risk att hota. För det händer ju olika saker då. Ja, men om vi går vidare här nu. Jag hade skrivit backstage här också på den där. För att vi skulle hålla koll på det. Nu blir det ju fruktansvärt nervöst det här. Och fruktansvärt komplicerat. Man kan göra nätverksanalyser på stora organisationer när man lägger ut varje människa så här som en nod och sen så mäter man vilka som interagerar med varje och så får man ut något som kallas för sociala nätverksanalys på detta. I allmänhet fruktansvärt komplicerade mönster som man nästan behöver ett matematikprogram för att kunna se några system i detta. Det ser ut som om det är ett gäng fulla spindlar som på något sätt har, tycker jag i alla fall då. Så vad vi försökte göra var att gå härifrån till en approximation, alltså ett ungefär. Det här som vi menar är så att säga en avbildning av verkligheten, gör vi nu en förenkling av. Och då hamnar man i någonting som ser ut så här. Då. Det här är också från nätverksforskning. Människor klustrar upp sig på det här sättet. Det finns ett känt så att säga, företeelse hos människor som kallas för homosocialitet. Det vill säga lika barn leka bäst. Man gillar att vara med de som är ungefär likadana som jag själv. Samma utbildning, samma kön, samma ålder, samma inkomst, samma bostad, samma ja, whatever. Och de liksom klustrar man ihop sig med om man kan. Eller om man buffar ihop folk i arbetsenheter liksom, så kommer det ändå bli sådana här kluster. Och de här kommer då få olika utseende och bete sig på lite olika sätt och därmed de olika färgerna här. Men vad som är lika med dem va, det är att de utmärks av att internt så har man vad man kallar för starka band. Och de starka banden är frekventa interaktioner. Man pratar mycket med varandra. Det är också ofta känslomässiga aspekter av detta. Alltså man investerar emotioner i de här samtalen. Det är också effekter på identitet, känsla av professionell kunskap. Hur mycket kan jag självtillfredsställelse? Massa sådana här saker uppstår i de här klustren då, när man påverkar varandra då. Mellan klustren går vad som kallas då för svaga band, det är de här gröna då, som är mycket, de är inte så frekventa, de är inte emotionellt laddade, de har ingen direkt inverkan på identiteten. De är på det sättet inte lika viktiga kan man säga för individen. Då. I en mycket klassisk artikel från 1973 så skriver Gran och Vetter att det är de gröna banden, alltså det är de svaga banden som är nyckeln till organisationen. De starka banden händer i alla fall, de svaga banden behöver understödjas. Och vi återkommer till det. För det är i själva verket en av nycklarna här. Ska man utveckla en organisationskultur så ska man intressera sig för de svaga banden. Men vi återkommer till det. Vi gjorde ju då så här, vi tyckte ju att det här verkar ju kul. Så eftersom vi kör kultur så bestämde vi oss för att de här klustren kan man ju kalla för mikrokulturer. Ett små kulturer som finns i organisationen. Så vi tog oss för att studera dem där. Och skrev en del saker om de här och byggde upp någon slags vad som kallas för en, liksom en kartbild av olika mikrokulturer. Hur är mikrokultur egentligen? Och då tänkte jag att vi kunde testa det på er här. Ni tillhör ju alla massa mikrokulturer. Tänk nu lite på jobbet här. Tänk när ni är på jobbet. Där ni för det mesta är på jobbet. Ja, men ni är på flera olika arbetsplatser och det betyder att ni tillhör olika kulturer som ni vandrar ut och in i liksom, och influeras av. Men om ni utgår från där ni är ganska mycket. Och så kan ni tänka här nu, de här sakerna då. Hur mycket delat ansvar har vi på det här stället? Det vill säga, är det okej att lägga sig i?
Vad vi gör på universitetet är att vi säger till folk så här: är det okej att gå in till en lärare och säga att jag hörde att du fick ganska dåliga kursvärderingar på din senaste kurs? Är det något du vill prata om? Det kan man inte på många ställen, ska jag säga, på universitetet. Jag är säker på att det är olika på andra ställen, men för oss är det ett bra lackmuspapper. Det kan vi testa. De flesta gör inte det. Litar vi på varandra? Det vill säga, tolkar vi varandra konstruktivt? Lita på är, tilliten blir ju väldigt viktig här. Tilliten är ju på något sätt att lita på den andra människan även om den människan ändrar sig lite grann en dag. Beter sig på ett annat sätt. Eller gör något som jag inte förstår. Tror jag ändå att det här kommer att komma något positivt ut av det? Så det är själva verket en av definitionerna på tilliten är att när jag litar på en människa så är det så att även om jag inte fattar vad den andra människan håller på med så räknar jag ändå med att det här kommer att bli bra. Om jag misstror en människa så är det motsats då. Det spelar ingen roll vad den här människan gör. Jag vet ju att det kommer skit ut av det i alla fall. Så de är besläktade de här två. Men i det här fallet så är det lita på varandra. Har vi en gemensam idé om hur vi kan bli bättre tillsammans? Alltså delar vi någon slags kollektivt, någon slags idé om att ja, men det är så här det borde vara. Vi borde göra sånt här. Det här är vad vi borde hålla på med. Det finns en riktning, en rörelse på något sätt. Ja, nu tänkte jag att ni skulle sätta ett poängvärde på er egen mikrokultur här. Enligt de här tre sakerna. Så det kan ni göra lite i huvudet sådär. Så här borta är det ju då liksom, ja, vi litar totalt på varandra. Jag skulle kunna lägga mitt liv i händerna på mina arbetskamrater. Ungefär va? Ja, det är okej att ta upp vad som helst. Eller, ja, vi vet precis vart vi är på väg. Och vad än de andra gör så är vi på väg åt det hållet. Liksom. Vid ett tillfälle så får vi reflektera över de egna mikrokulturerna som vi tillhör. Vad är poängen med det? Det liknar ganska mycket faktiskt att kalla change card trick. Det är en slags bearbetningsfunktion mitt inne i föreläsningen då. Där jag vill att människor ska ta det här relativt abstrakta modellspråket som jag ju använder. Och via de här tre så jag tänker tillbaks där jag finns. Där jag finns då, hur är vi i förhållande till de här sakerna? Så det är egentligen ett sätt att aktivera personliga erfarenheter. Så att det jag pratar om upplevs som mer personligt meningsfullt. Det gör det ju genom att det aktiveras personliga erfarenheter där det jag pratar fungerar som förklarande. Ofta är det ju så man gör det här när det fungerar bra då, att man väcker tankar, erfarenheter, minnen hos människor som inte riktigt hänger ihop sådär. De är liksom slammar upp på något sätt sådär va. Och om då jag kan säga något som sorterar de här, som vägleder de här, som säger, ja men så här kan man ju se dem. Då kommer den här människan som lyssnar på detta och tar det till sig. Det är i själva verket det som är ett slags signum på god undervisning. Det är där det jag tillför är ett svar på ett behov hos den som lyssnar. Och därför gör jag en sån här övning för att man lite grann ska få känna efter. Ja men vänta, funkar det här på min och hur skulle det bli om jag tänker på mitt sådär? Och då blir det ju allmänt lite rörigt och lite svårt att få ordning på detta. Och så kan jag lägga på den här bilden av de här fyra typerna av mikrokulturer på den då. Det jag inte tror att jag kunde göra det om det inte är så att man engagerar sig personligen först. Mm. Tänker jag. För man kan bygga nu en liten modell av det här då, en så kallad heuristisk modell eller tankestöd eller vad man ska kalla det för, av fyra olika sorts idealtyper då. Och idealtyper i det här fallet betyder renodlade modeller som kanske inte finns i verkligheten men som används för att liksom tänka, för att guida tänkandet ska vi se. Men ska man se att det blir, de fyra idealtyperna ser ganska klara ut men i verkligheten är allting mycket rörigare. Det är ungefär så det funkar och det kommer bli så här också. Men om vi stoppar in tilliten längst upp där då, så här går det från att lita på varandra till att inte lita. Samexistens är ju jätte sådär liksom. Man tvingas vara ihop liksom. Man litar inte på varandra. Men det kan ändå vara så att man måste vara på samma ställe. Och på andra sidan där så är det här med delat ansvar då. Så här är på något sätt, ja vi delar ansvaret, vi är beroende av varandra. Om det går dåligt för någon annan så betyder det att det är rub off på mig då. Här nere är det snarare så att jag går det dåligt för Margareta så det är ju synd men har ju egentligen ingenting med mig att göra. Sådär. Kryllar och sådana ställen på universitetet. Folk som sitter bredvid varandra på kontor och inte har en aning om den andra har en familj. Eller, på vissa ställen är det skumt. Jag är säker på att utanför universitetet ser det inte ut så alls. Så om vi nu sätter in dem där så får vi fyra som vi har kallat så här. Om vi ska börja med någon enkel här. Va? Om vi börjar med den här.
klubben här, då ska ni tänka sån en engelsk klubb med Chesterfield-fåtöljer, bara män som sitter och berättar anekdoter för varandra i evigheter. Jag jobbade på ett regemente en gång. På mässen så var det precis så. Efter varje lunch så vevades det samma jävla anekdoter hela tiden. I en anda av fullständig trygghet. Det vill säga man litar på att ingen kommer att utmana mig vad jag än berättar. Utan de berättar något och så berättar någon annan något. Och då berättar den tredje något och så berättar den första igen. Liksom. Och det, då, ser ni hur det funkar nu? Va? Alltså man litar på varandra, men eftersom vi inte har något delat ansvar så behöver jag ju inte utmana någon. Jag behöver ju inte fråga, ja, men det där stämmer väl inte, eller hur menar du nu? Eller något sånt, för att vi bara är där tillsammans. All right? Torget är ju på något sätt inget delat ansvar, jag litar inte på de andra heller. Det är som att gå ut på torget och säga, vilka är de här människorna? Liksom, vad kul, nu är jag här, ja, okej. Okay. Marknadsplatsen är typiskt så, va? Vi måste vara i samma båt. Vi är här, men vi litar inte på varandra. Och då blir det en marknadsplats, för då måste man skriva kontrakt. Det här, man måste vara explicit i sina överenskommelser. Man måste så att säga skriva ner, det är det här vi ska göra, då gör vi det, om det här händer gör vi det. Och sen när någonting händer för att man inte ska fara i luven på varandra så går man tillbaka och säger, men vi kom ju överens om det här. Liksom. Sådär. Medan den här platsen är en plats där man litar på varandra. Så den är lite som den här, men eftersom man litar på varandra så finns det svängrum. Fördelen med svängrummet är att man kan anpassa sig till situationen. Om man tänker sig ett gäng lärare så är det här fullständigt uppenbart, tycker jag i alla fall. Jag kan prova det på er också. Det är nämligen så att det kan ju vara så att man sitter och diskuterar vanliga problem. Min syster då, om vi tar henne igen, sådär. Hon var upprörd vid ett tillfälle i ett telefonsamtal med att hennes kollega lät ungarna ha mobiltelefonerna medan de hade kommit överens om att mobiltelefonerna skulle inte vara uppe liksom, va? Och sen var hon upprörd över att inte kollegan höll sig till överenskommelsen då. Och det är ju typiskt det som uppstår här. Vad som händer är att man kommer överens om någonting och sen tycker ju kollegan antagligen då att på grund av olika saker så gör jag avsteg på detta och så får de ha telefonerna och så kan jag åtminstone genomföra undervisningen överhuvudtaget. Kanske. Det är jag som projicerar en massa här nu, så behöver det ju inte vatt liksom. Men eftersom hon bryter mot överenskommelsen så blir då, medans om det hade varit det här som gällde, så hade min syster antagligen sett, va? Jaha, hon låter telefonen. Okej, ja, men det är väl någonting som händer då. Och så pratar man efteråt. Vad var det som händer? Du hade telefonen. Ja, men det var det här. Ja, ja, okej då. Vi får se hur vi gör med det. Alltså det är en helt annan atmosfär. Medan här är det utvärdering, va? Här är det samtal. Ungefär. Att det står commons där beror på att det här är ett forskningsområde av en Nobelpristagare 2009. Elinor Ostrom, en riktig husgud som har skrivit en bok som heter på svenska Allmänningen som samhällsinstitution. Det låter ju knastertort, va? Men jag lovar att detta är en makalös bok. Alltså. Den är helt fruktansvärt bra och positiv och optimistisk. Den handlar om människor som bara kommer tillsammans och tar ansvar för något utan att det egentligen är organiserat. Alltså ni vet sådär när det bara fungerar. Och den äldsta sån här ställe hon har hittat dokumentation på är ett ställe i Japan där det är ett gäng byar som tar hand om ett skogsområde. Det har de gjort sedan 1300-talet. Ja. Det är nämligen så att hon var förbannad på en artikel som kom ut 1967 som hette The Tragedy of the Commons, som ni kanske har hört talas om den, som handlade om att om man tar ett gäng bönder som har getter och släpper ut på ett betesområde så kommer de jävla bönderna skicka in för många getter, för då tjänar jag ju på det, så jag tar några extra och så äter de upp allt jävla gräs och så förstört för allting. Och det var det som den här mannen som heter Harding trodde. Han hittade bara på det. Det är en tankekonstruktion. Så Ostrom var irriterad på detta. Hon menar att människor kan ta gemensamt ansvar för saker och ting. Och de gör faktiskt det. Inte alltid. Kanske inte oftast. Men de gör det faktiskt här och där. Och det kan vi lära oss något av. Det är därför det heter Commons. Commons var i själva verket ett område som The Lord i England då. Herren, han som ägde all mark, lät bönderna ha och ta hand om själva. Det är det som är det commons, det därifrån det kommer. Hur som helst, när vi sätter in det här i verkligheten nu och ni skulle tänka, men hur är min arbetsplats? Då har jag svårt att tänka mig att någon av er är här eller där. Utan det är snarare så att om man ska rita ett diagram så är det, ja men det är lite här, inte så mycket där, ganska mycket här och inget. Alltså det blir sådana här möboliknande. Det är typiskt när man presenterar sådana här idealtyper att när man sätter in verkligheten här så blir det liksom... Men ni kan ändå använda det som en tankemodell. Fundera på hur det ser ut. Sen är det så att varje av de här kan ju ha en egen utvecklingsriktning. Varje sån här kan ha en känsla av att vi vill någonstans. Alltså även de här kan ju ha utveckling.
Det här, ibland är det här fantastiskt stödjande för yngre medarbetare som kommer in i ett gäng erfarna och får höra en massa anekdoter och stöttas. Och vad de än kommer in och berättar så säger de äldre, ja, jag vet precis hur det var. Och så berättar de en anekdot liksom. Alltså det kan vara en stödjande kultur. Det här är ju typiskt, har jag själv varit med om ni åker på en konferens någonstans i världen när jag inte känner en kotte. Plötsligt kan jag låtsas vara vem som helst. Det kan man göra på charterresor också om man åker själv. Jag åkte på språkresa en gång och låtsades att jag var författare i 3 veckor. Det var en hemsk upplevelse därför att jag inte visste om det skulle hålla, men det höll rätt bra där under när jag var 24 år, så att jag risktagande och så. Så alltså var och en av de här kan vara olika. Det här som låter som en makalöst bra plats kan i en organisation vara bedrövligt va. För det kan ju vara så att det här är ett gäng människor, jag tänker på ett särskilt sorts ställe på LTO nu, ett gäng människor som litar på varandra fullständigt, som är helt beroende av varandra men som vägrar att tala med någon annan. Och de tänker inte utveckla sig ett smack, för vi vet ju precis hur det ska vara. Då utvecklar de ett eget språk, egna identiteter, egna rutiner, egna traditioner, egna legender. Och allting syftar till att bara stabilisera. Så i en organisation som sedan ändrar sig. Men har man istället en sån här som vill någonstans, som jobbar för att utveckla sig själva, då är de i allmänhet intresserade av hur organisationen fungerar också. Och blir då ett lokomotiv i organisationen istället. Och det är ganska viktigt att hålla koll på när man tittar på sin organisation. Därför att de här ställena finns ju hela tiden. Och om man då tänker sig att man letar efter en princip och säger, ja men det här är best practice, så här gör man där borta och nu ska alla göra så hos mig också. Då kommer man ju själva verket att lyfta upp och förbättra vissa av de här. Men risken är också att man förstör andra. Därför att de gör på annat sätt men är ändå bra va. Och det gör ju att man måste ju känna sin organisation och man måste ha en flexibel attityd till hur man utvecklar den. Men det finns faktiskt några principer och vi kommer tillbaka till dem. Om de ändrar sig, det kan vara kul att veta. Om de ändrar sig så kan man till exempel tänka sig, då kan man se att när de ändrar sig så är det så att plötsligt blir ny information intressant. Saker de aldrig har brytt sig om blir plötsligt viktigt. Eller hierarkin ändrar sig. Plötsligt är det någon annan som blir viktig än någon som har varit viktig tidigare. Det är ett tecken på att någonting händer då. Eller också normerna i största allmänhet då förskjuts på något sätt.